Snart är min hemma gjorda fackla. Gjorde en vanlig V3 med 25 mm hål. Hur hög är den? 20 cm? 25 cm? 30 cm? Fan hur hög den är. Sätter man in stump stearinljus bara och tänder den. Och till slut så blir det så här. Nu har det runnit ut lite här, men det beror på hur jag gjorde den. Nästan helt rökfritt också, för det är ångorna som brinner. De är övertända. Lite mysigt.